tidigare. Alltså, vi är snarare underförstått så att säga. Alltså, vi var ju fortfarande kvar i fängelset och väntade på klartecken för att, så att säga, få en officiell grej från etiopiska regeringen att vi var släppta. Liksom. Och den kom inte innan vi gjorde den här intervjun. Så att säga. Ja. Ja, det gjordes innan vi hade fått ett officiellt klart att vi var ute. Det är oerhört svårt för oss att svara på det just nu. Jag menar, vi har suttit inlåsta nu i 14 månader, väldigt isolerade. Vi vet helt enkelt inte vad som har gjorts och inte gjorts. Det vi vet och har sett själva, det är hur ambassaden har jobbat för oss. Och de har ju ställt upp till 100, eller till 1000% kan man säga. Jag menar, de har besökt oss en gång i veckan nu i ett år. Liksom. Men vad regeringen har gjort och inte gjort här i Sverige, alltså, det är för tidigt för oss att uttala oss om det. Alltså, vi släpptes för några dagar sedan, vi har inte liksom, hunnit landa ens. Liksom. Jo, vi blev ju glada att han var där. Alltså det var ett väldigt positivt. Han kom ju med beskedet att Meles Zenawi hade lovat honom att vi skulle släppas. Så det är klart, det var ett genombrott. Hur upplevde ni Carl Bildts inledande kritik av ert arbetssätt? Han mer eller mindre antydde att det var ert eget fel att ni hade hamnat. Så vi har inte läst så mycket. Alltså, vi vet inte exakt vad Carl har sagt. Jag menar, vi måste analysera det själva också. Det är alldeles för tidigt att uttala sig om det just nu. Vi vet helt enkelt inte vad som har sagt och inte sagt. UDs avrådan var väl snarare ett incitament. Alltså, att, det är väl där historierna finns. Det är väl mer en rekommendation till turister än journalist. Alltså, vårt reportage skulle ju handla om hur ett oljebolag, alltså deras påverkan i regionen. Alltså, vi åkte inte dit för att skriva skit om Bildt, så att säga. Och som sagt, jag vet inte om det har påverkat eller inte påverkat. Det är ju sånt vi ska analysera nu i efterhand. Det är svårt och svårt i nuläget att säga. Jag vet inte vad han har sagt och inte sagt. Vi hade tänkt att vi skulle hinna läsa svenska tidningar mer än vad vi har gjort sedan vi släpptes. Men vår absoluta prioritet nu är att slåss för pressfriheten, för journalister i Etiopien. Och försöka få ut alla våra kollegor som sitter kvar i Kaliti. Vi upptäckte väl att det var, alltså, när vi satt häktade på den federala polisstationen Makalavi, så börjar vi ju alltså kommunicera lite med medfångarna genom knackningar och små drops av lappar. Och vi får ganska klart en bild för sig att liksom alla runt omkring oss, cellen till vänster, cellen till höger, kvinnocellen mitt framför oss. I alla celler sitter politiker och journalister som är liksom åtalade för terrorism. Och då börjar vi liksom förstå att vi har hamnat mitt i någonting. Vi har hamnat mitt i en etiopisk crackdown mot oppositionella och mot journalister. Så då börjar vi självklart kommunicera med de journalisterna. Sen i själva efter dom så satt vi inte med andra politiska fångar. De satt i en speciell säkerhetszon där vi satt med andra typer av brott. Vänta, ursäkta. Tar du på engelska så ska köpa. Är det okej med engelska? Tar du på engelska? Nej, inte på engelska. Tar du på engelska? Så vi tar på engelska senare. Vi tar det på engelska senare, okej? Okay? Det blir enklare så. Ja, tar det på svenska då. Kan du upprepa frågan en gång till så svarar jag på svenska? Jag menar, först måste man se vilket typ av område Ogaden är. Alltså, det är ett område som är oerhört utsatt, som är stängt för både hjälporganisationer och journalister. Alltså, i detta område pågår en konflikt mellan etiopiska regeringen
och de ONF-rebeller där som slåss för självständighet. Mitt i den här soppa av våld och kaos så finns det utländska bolag helt enkelt som försöker ta upp olja i marken. Alltså många rapporter och böcker har kommit om huruvida oljebolagen eller inte alltså har en negativ påverkan på civilbefolkningen och hur de påverkar konflikten, så att säga. Det som är svagheten i de här rapporterna och böckerna är att ingen har varit på plats just för att det är stängt, så att säga. Därför tyckte jag, Martin, att det var oerhört viktigt för att få reda på vad det egentligen vad sker i det här området helt enkelt. Och som bekant så får man inte journalistvisum dit. Jag menar, det finns två sätt att ta sig dit. Antingen kan man åka dit på någon form av reklamresa med etiopiska armén, eller bli inbjuden på en reklamresa av något oljebolag, eller så får man åka in med rebellerna liksom. Det är de två alternativen som finns egentligen. Ja, då valde vi helt enkelt att åka in med den svagare parten, alltså åka in med ONF. Vi har försökt forska i vad som gick snett de här dagarna sedan vi kom ut. Uppenbarligen så var det ju någonting som inte gick som vi hade planerat. Vi vet inte idag exakt om det var så att någon visste att vi skulle komma eller varför, så att säga, vi greps där vi greps. Men man kan väl... Det är alltså gränsen mellan Somalia och Etiopien är liksom oerhört lång och oerhört porös. Och efter att vi har tagit oss in i området så blir vi vid någon tidpunkt upptäckt av den etiopiska armén som sedan förföljer oss och spårar oss fram tills att de anfaller den grupp från ONLF som vi är med. Alltså man kan väl säga så som att när vi gjorde själva inåkningen med bil så är vi alltså själva, jag och Martin. Vi har alltså utgått från Galkayo med tre bilar med säkerhetsvakter. Innan vi korsar gränsen så lämnar vi vakterna. Vi fortsätter alltså själva in i Etiopien med en chaufför. Eskorten vi haft innan är till för att skydda oss alltså i Somalia. Men när vi åker in i Etiopien så är vi själva i en bil med en chaufför. Någonstans innan vi hoppar av för att möta upp rebellerna, så att säga, så blir vi sedda av en eller två etiopiska militärjeepar. Detta sker alltså nattetid. Men någon har sett våra lyktor helt enkelt. Sen så, det är väl därifrån de har börjat spåra oss helt enkelt. Vi känner ju på oss att de har sett vår inbrytning, så att säga. Och vi försöker de här tre dagarna att snabbt ta oss till ett säkert område liksom. Och det är på väg till det säkra området som vi hamnar i ett bakhåll. Det tillsammans med när ni hamnar i bakhåll? Med ONLF. Någonstans från en... Det är svårt att bedöma just exakt då, när vi gick med en grupp som varierade mellan ett 30-tal personer och hundratals personer. Men just vid det aktuella tillfället så var det eftermiddagen den 30 juni. Och då satt vi endast med en tolk och en soldat under ett träd. Resten var så att säga utspridda runt omkring oss, men det var de vi såg runt omkring oss. Ja, när den etiopiska armén anföll så... sprang alla från platsen. Vi själva blir det ett ganska tät, buskigt område. Även om det är ett ökenområde i Ogaden så finns det framförallt under regnperioder områden som är rätt buskiga och med ganska dålig syn. Så att när kulorna börjar vina så blir jag och Johan ganska snabbt träffade. Sen är ju vårt säkerhetstänk att det är oerhört idiotiskt att springa runt i en eldstrid. Utan vi står still helt enkelt och händerna i vädret och lyckas på så sätt överleva. Från att... alltså, sen så kan vi säga så att planen var hela tiden, när vi snackade med ONF, alltså, så var ju planen, vad händer liksom om vi stöter på etiopisk militär, så att säga. Då var ju planen att de sticker, vi stannar kvar, så att säga. Alltså, vi vill inte hamna i situationer där vi hamnar i mitten av jävla korseld, så att säga. Alltså, och om ONF stöter på militär ute där så vet de om att militären alltid är en stor... alltså, mycket mer i antal. Liksom. Det finns ingen idé att stanna kvar och slåss. De sticker. Och det var det som var planen också. Att de sticker, jag och Martin stannar kvar och låter oss gripas. Alltså för att undvika skador, så att säga. Okay. Ja. Jättemånga som frågar nu. Jag försöker fördela så gott jag kan. Där nere. Ja. Tack. Till att börja med, jag vill bara säga tack till Johan och Martin. Sen vill jag fråga, nämligen, tror ni... eller tycker ni att det här...
här uppdraget är misslyckat. Vi etiopier tycker att ni har gjort det bästa som vi inte kunde ha åstadkommit här i Sverige i 21 år. Men ni har avslöjat vilken diktatur som finns i Etiopien. Så vi är oerhört tacksamma. Tack! Vi har tänkt på det mycket, jag och Johan, alltså snackat mycket, både i cellen och i fängelset. Liksom. Vad fan, är det ett misslyckande? Liksom? Alltså, har vi blåst reportaget? Men om man liksom tänker, vad är ett reportage egentligen? Alltså, vad är ett reportage? Vad är en berättelse? Reportare, bära hem. Ja, vi kanske inte bär hem den berättelse vi åkte för att hämta, men vi kommer ju hem med någonting annat. Vi kommer ju hem med en annan liksom, unik erfarenhet. Lite har vi väl också alltså i stunden när det varit jobbigt tänkt att vi är inga fångar, utan vi är här och vallraffar. Liksom. Vi vallraffar i det här fängelset. Vi accepterar liksom aldrig fångrollen, utan man gick upp varje morgon, man duschade och så tänkte man, ja, vem intervjuar jag idag då? Och sen så, nästa dag blev det ju typ samma reportage. Vi har ju tänkt och gjort samma reportage i liksom 400 dagar. Och sen så, alltså det är... Sen tror jag, om man ska välja, att både jag och Martin har blivit jävligt mycket bättre journalister så här i efterhand. Alltså, det är som Martin var inne på lite innan, alltså när man jobbar som journalist i den här typen av områden som vi har hållit på med i flera år, att man träffar oerhört mycket utsatta människor, man gör sin intervju, sen så sticker man till något lyxigt hotell, tar en bärs, mejlar ut bilder liksom, och sen så försvinner de. Nu har vi på sätt hamnat i den situationen som våra intervjuobjekt har varit innan. Liksom. Så att jag menar, vi har blivit bättre journalister, tycker jag, efter det här. Så att säga. Ja, självklart. Alltså det är ju det vi har drömt om, att få publicera oss och äntligen få skriva utan att vara rädd. Liksom. Att även det vi, alltså även när man skrev i fängelset så var man ju ständigt rädd. Man censurerade sig själv även i sin egen dagbok. Man var rädd att någon ska ta den eller att papper ska försvinna eller någonting. Så att det vi har drömt om och längtat efter 14 månader är att börja jobba. Liksom. Att skriva om våra erfarenheter, skriva om vad vi har sett, att göra research, att fortsätta gräva med de trådar vi började nysta i, så att säga, i den här frågan. Vi ser nog inte åka tillbaka till Etiopien i alla fall. Niklas, så sen du. Ja. Får jag fråga, är det någonting i ert eget agerande under den här tiden som ni ångrar idag? Är det någonting i samband med att ni greps eller i tiden efter? Jag tycker att beslutet om nåd var ganska lätt att fatta men väldigt svårt att leva med. Att efter dom så att säga välja den här förljugenhetens linje var självklart på så sätt att vi gjorde ingen nytta där, så vi gör mer nytta utanför fängelset och vi måste ut, och det var prioriteten, vi måste ta oss ur det här fånglägret, inte bara liksom för att få skriva utan också för att det var farligt. Alltså, var det någon som utmanade er att agera på det sättet hemifrån? Ja, vi har haft en dialog framförallt med svenska ambassaden, med våra advokater under rättegången och våra anhöriga. Och bestämde oss tidigt för en nådestrategi. Sen alltså, har väl allting annat underordnats det. Alltså, så som det politiska läget ser ut idag så tror jag att det var enda sättet ut. Så att säga. Men vi fick klart för oss rätt snabbt att... Eller de sa det bokstavligen till oss, att det finns ingen som kommer bryta sina diplomatiska relationer för er skull. Enda sättet ut är att gå ner på knä, så att säga. Och jag menar att svälja sin stolthet eller sitta kvar där 11 år, alltså det var ju ett rätt lätt beslut. Jag menar, det handlar inte om att sitta 11 år. 11 år är dödsstraff, alltså du lever inte där 11 år helt enkelt. Jag menar, vi vill ut alltså, levande och så vi kan berätta historien vi har, så att säga. Ja, vi kan ta det med en gång så blir vi av med den här skiten. Alltså, självklart var det alltså jävligt korkat att åka in i Etiopien med bilder på sig själv när man håller ett vapen. Nej, men det går inte att säga något annat än det. Det är fruktansvärt korkat. Sen så ska vi vara tydliga med också att de här bilderna har verkligen med Etiopien eller Olof att göra. Det är alltså säkerhetsvakter i Somalia som tillhör Al-Sunna-milisen, som dessutom är allierade med Etiopien i sin kamp mot Al-Shabaab. Det vill jag gjorde reportage om dem.
som jag sagt i rättegången innan, så för att mjuka upp lite, skämta väl lite ja, snus hit och dit och prova lite. Alltså, vi har inte skjutit något vapen, alltså, men vi höll ett vapen. Och det är som sagt var korkat att bjuda Etiopien på den propagandasegen, så att säga. Så jag menar, alltså, självklart, alltså, det är inte så att det var korkat. Alltså, det är oerhört svårt. Alltså, för det första, när man gör den här typen av jobb så försöker man göra en säkerhetsanalys innan, liksom. Normalt sett så går den till på att man snackar med folk som finns i området, det vill säga typ FN, hjälporganisationer. Men det finns ju inga FN-hjälporganisationer i området. Så de man får lita på är antingen ONF eller regeringen. Alltså det är oerhört svårt att göra en bedömning. Men vår bedömning var att vi skulle kunna ta oss in och ta oss ut helt enkelt. Och om det nu skett sig liksom, och vi greps, så har vi sett på andra tidigare fall, jag tror det är 7 andra fall, där journalister har gripits och slängts ut inom en månad. Så missbedömningen var väl snarare att vi trodde helt enkelt inte att Etiopien skulle kunna med och döma två västländska journalister till 11 års fängelse helt enkelt. Kände ni någon press från era arbetsgivare att genomföra det? Nej, alltså fan, jag och Martin är frilanser liksom. Vi jobbar självständigt. Nej, det är absolut. Snarare tvärtom. Där och sen där. Alltså det är också svårt, alltså vi har ju suttit inne nu, alltså även om vi har haft anhöriga som har berättat att det är så stort så har inte vi tagit in det. Det har inte gått att förstå helt enkelt. Jag menar, när vi satt inne hade vi fullt upp med att helt enkelt överleva fysiskt och psykiskt. Alltså fängelseverkligheten, den äter upp en liksom. Vi har inte förstått någonting i stort, jag tror inte. Det var oerhört skönt. Alltså där kan man väl, alltså det just att komma till de här rättegångsdagarna och se kollegor, att se diplomatbilar, det gjorde ju att vi pallade, alltså, rättegångsdagarna. Att det var någon där som lyssnade på den här farsen. Alltså att det var en oerhörd styrka. Det gav oss en oerhörd styrka. Nej, ingen. Men är det inte problem att den bilden når ut till det? Jo, självklart. Alltså, men alltså, vi hade ju som sagt två val. Antingen sitta kvar där i 11 år och kanske dö. Eller att komma ut i Sverige och kunna berätta historien. Och då valde vi det sista. Så att säga. Och det är därför vi sitter här idag. Vi har inte läst någon svensk press. Vi har sett svenska journalister under rättegången, men vi har alltså suttit i fängelset där de är livrädda för allt som är tryckt och skrivet, framförallt på ett språk de inte kan kontrollera, censorerna. Så att vi har inte fått in några nyheter, inte en tidning, inte en tv-apparat. Vi har sett stats-tv varje dag mellan 8 och 9 och då har vi suttit tyst och tittat. Vi vet allt om hur många megawatt alla dammar producerar, om eller snöv, vi har flugit flygplan, men vad som har hänt i världen är vi ganska blanka i skallen på. Alltså. Vi tänkte att vi skulle palla och göra det innan vi kom hem. Men vi har inte hunnit eller orkat sätta oss in i vad som har skrivits och hur det i så fall har förändrats. Men det får komma. Självklart finns det säkert mycket där att diskutera. Nej, men jag hade torgsträck redan innan. Liksom. Det kan inte bli bättre av det. Alltså det är... Johan har problem i fängelset med alla människor. Vi vet inte det. Alltså, visst, vi fick indikationer på att de så att säga visste att vi var och snokade i storyn, så att säga. Men nej, vi har ingen aning om det just nu i nuläget. Exakt samma dag, varenda dag. Alltså, vi hade stenhårda rutiner och hjälpte varandra med det. Alltså att komma upp på morgonen och så fort det var... Ja, det är svårt att dra en hel dag, men... Vi tränade mycket. Vi tränade mycket och tvingade i oss mat. Den stora utmaningen är för det första att inte bli dum i huvudet och för det andra att inte bli sjuk. Liksom. Och för att inte bli sjuk måste man käka, även om det är 40 grader varmt och man bajar vatten. Liksom.
Så du har tvingat i sig käk, försöka träna så mycket som möjligt. Och sen så pratar jag, vi pratar oerhört mycket om allt möjligt. Hålla igång liksom. Så det som är mest tragiskt med det hela det här är väl snarare att Etiopien nog vann. För att jag tror inte så många kommer våga åka in där igen. Jag menar, man riskerar att de skjuter huvudet av en eller låser in den på 20-årsfängelse liksom. Och det är väl det som är det tragiska, att i slutändan så vinner nog Etiopien ändå. För jag tror inte journalister kommer våga ta sig in igen. Ja, det är väl självklart. Det är slutade med öppna mig också. Vi såg alltså i stats-tv så vi intervjuade om justitieministern som sa att den här domen är till för att lära andra. Så jag menar, det är de ju inget och de hycklar mig själva ens om. Där första scenen. Alltså i nuläget är vi väl, jag menar, vi har svårt att sova. Jag är rätt förvirrad liksom. Vi kan inte sammanfatta någonting klart ju. Just nu, det kommer nog ta ett tag innan både jag och Martin har landat. Alltså, det är en större chock nästan att släppas än vad det var att gripas. Ja, de frågorna har ju uppmärksammats. Om frågan om svenska bolags affärsetik och verksamhet i Afrika och i utvecklingsländer. Frågan om pressfrihet i Etiopien. Frågan om pressfrihet internationellt. Det är frågor som vi förstått har väckt, så det är frågor vi kommer fortsätta jobba med och fortsätta väcka och fortsätta hålla liv i. Så att det har vi uppnått. Ja. Alltså jag tror det finns, om man tittar på det vi gjorde är ju så journalister jobbar. Jag menar, alla de som är inne i Syrien nu, visa mig den som har liksom ett visum och en pressinbjudan. Det är så vi får nyheter i tv-apparater och radioapparater. Det är att journalister tar risker och går in i länder för att söka nyheter. Det var ju precis det vi gjorde också. Det är vanligt traditionellt journalistiskt fotarbete. Att gå till en plats och se om det som påstås hända på den platsen sker. Och prata med de människorna som berörs. Liksom. Sen det unika med det här, det är att vi sedan inte bara slängdes ut när vi blev påkomna av den etiopiska regimen, utan att vi grips, vi hålls liksom under tortyrliknande förhållanden i 4 dygn innan vi får träffa en ambassad. Vi döms i en skenprocess till 11 års fängelse och får sedan liksom sitta i ett fångläger alla de här månaderna. Det är det som är det unika i den här historien. Det journalistiska, så att säga, arbetet att bryta mot vissa lagar och gå över gränser är ganska vanligt. Ja, det har varit mycket prat just om att man får bryta mot lag och inte bryta mot lag, så att säga. Men alltså, etiopisk lag är liksom inte min moral. Jag menar, så länge makthavare skapar lagar som är till för att skydda sig mot insyn, så är det ju min uppgift som journalist att bryta mot de här lagarna. Alltså där bolaget blev verksamt i den här regionen 2006. Sedan dess har ju ingen journalist i Sverige tagit på sig ansvaret att granska vilka konsekvenser en oljeutvinning skulle få för regionen. 2006 är det är ett antal år sedan. Ingen har försökt göra det vi gjorde. Och där fanns en brist och där kände vi att vi har ett ansvar. Och det som framförallt liksom triggade oss, ska man säga, mot slutet, det var ju att aktien skrevs upp så oförbehållsamt i svensk affärspress och att det inte fanns någon diskussion om problematiken att utvinna olja i den här regionen. Och det gjorde ju att vi kände att vi måste ju göra den här berättelsen på ett nytt sätt. För jag menar, det har skrivits både böcker och en massa artiklar om regionen, men inte för någon som har varit på plats. Och därför var det, så att säga, tvunget att vara på plats, att använda fötterna och gå in. Det kan ju gå
Alltså, vi är ju svenskar först. Hade det varit amerikaner eller israeler så hade de slängt ut dem. Alltså, det är väl lättare att jävlas med Sverige som ett litet land, kanske. Men jag tror att Etiopien, framförallt för att skrämma inhemska journalister, ville döma oss hårt. För att visa om vi kan göra detta mot två svenska journalister. Tänk då vad vi kan göra mot er. Att det fanns en sån varningssignal man också ville skicka. Sen hamnade vi ju, om man säger andra journalister har ju gripits, men kanske inte med fingrarna exakt i syltburken. Vi var ju alltså inne i oljefälten, vi greps i Chilabo-regionen. Och det är där de verkligen inte vill ha någon utländsk media att liksom komma dit och snoka. Det kan också ha spelat in psykologiskt att de kände sig oerhört förbannade. Vi måste återkomma till det. Alltså vad som hände det första halvåret och vad som hände direkt efter att vi greps. Men vi levde ju lite i förvissningen att vi inte skulle åtalas. Vi trodde liksom inte att Etiopien skulle dra igång den mediecirkus som skulle bli följden av att åtala oss. Och där hade vi fel. Jag ska bara säga det. Ni är minst 15, jag tror 20 som har begärt ordet nu, och alla vill ha ordet precis nu. Men du var först, och sen är det du, och sen var det däråt, okej? Okay? Och sen är det där uppe också. Ja. En gång till frågan. Ja, Etiopien har väl självklart gjort någon form av alltså, lagt olika vågskålar. Hur länge kan vi hålla dem? Liksom? Vad förlorar vi mot det och vad tjänar vi på det? Så att säga. Och de har gjort en beräkning att de kan hålla oss i ett år uppenbarligen eller mer utan att få så mycket kritik. Så att säga, liksom. Och sagt, det är så oerhört svårt för mig, Martin, att veta vad UD har gjort och inte gjort. Jag menar, det vi har sett är som sagt Jens Olander och Fredrik Spik och Anna Öberg, alltså den svenska personalen på ambassaden, och de har gjort allt så att säga. Liksom. Sen vad som hänt bakom kulisserna, de har inte varit öppna mot oss heller. Vi vet inte vad som har hänt helt enkelt. Men det ska bli jävligt intressant att analysera det liksom, och se vad det är som har hänt. Jag tar det sen. Fråga nummer ett är alltså vi anfölls av någonting, alltså, ja, 200 etiopiska soldater som öppnade automateld rakt mot oss, så att säga. Vi såg ingen OLF-soldat skjuta tillbaks och vi såg ingen OLF-soldat dö. Däremot har jag snackat med OLF nu efter vi släppts, och deras ledning i London bekräftar att två stycken av deras soldater har skottskadats under striden, varav den ena senare avlidit av skadorna, så att säga. Kan du upprepa filmfrågan en gång till? Jo, den filmen som användes under rättegången som bevis mot er var ju då manipulerad. Det kan man kunna visa originalbilden. Ja. Vi greps ju den 30 juni på eftermiddagen och hålls då i öknen och sover under stjärnhimlen den första natten. Vi är både skjutna. Och Johan är liksom allvarligt, han har förlorat mycket blod, och vi försöker få de militärerna att ta oss till sjukhus, att vi måste få liksom läkarvård. Det är på gång att, de första timmarna så är de lite på gång att köra oss med en jeep. Det finns en jeep framkörd och den är på väg att ni ska ta oss till ett sjukhus. Men sen kommer någon typ av kontroll att ändras så vi blir kvar i öknen. Och vi hålls i öknen ända fram till den 4 juli då vi får träffa ambassadören. Under de här liksom följande ökendagarna som är, ska man säga, det är de längsta dagarna i ens liv. Och det händer liksom. Ja, alltså, man kan säga så här att vi går med på att ställa upp på film för att de inte ska skjuta oss. Vi vill ha bevis för att vi lever när de grep oss. Och vi räknar kanske med att filmerna på något sätt ska kunna komma ut i så fall om de skjuter oss.
Alltså, när vi grips egentligen så vill de ha med oss på massa film, och då säger vi att ni får, alltså, vill ni åtala oss får ni åtala oss, men då vill vi träffa en advokat och tacka med vår ambassad, så att säga. Vi vill inte göra några intervjuer, men det nöjer oss inte, de är inte med, så att säga. Så vi blir kvar i öknen och tvingas helt enkelt ställa upp på det här. Alltså, vi förhandlar med dem, så att säga. Först vill de att vi ska säga fördöm OLNF och alltså, göra en massa politiska uttalanden åt dem, och då går vi inte med på liksom. Till slut kom vi fram till att visst, vi kan säga att vi är svenska journalister. Vi var här för att skriva om situationen, så att säga. Men vi håller på att deala med dem. Säger vi det här, kan vi då få träffa en läkare och så vidare. Så och sen så körs vi runt också. De här filmerna är inspelade på 4-5 olika locations. Varav ändå ett tillfälle blir den här konstiga filminspelningen när de här så kallade medåtalade ges vapen och så springer omkring och blir filmade. Ja, det var oerhört surrealistiskt. Alltså, vi tror inte det är sant. Alltså, vi tror att de till slut har nöjt sig och ska köra oss till Jijiga eller flyga oss till Addis eller någonting. Och då plötsligt så kör de oss till ett område som ligger mellan Chilabo och Varder. Och vi får se liksom att det är liksom någon form av Steven Spielberg-grej på gång med otroligt mycket soldater och med två stycken, alltså de är utklädda liksom rebeller, och sen så sätts det igång liksom action-tagning, de springer, det skjuts, de får vapen av soldater, och jag och Johan står liksom och tittar på dem och tänker, kan det här vara sant liksom? Ska de låta oss se det här och sen låta oss leva? Alltså man tror inte att det ska liksom. Alltså, och där bör vi bli rädda på riktigt, just för att vi känner att vad fan, alltså, de här människorna är ju inte riktigt friska liksom. De kan nog göra vad som helst med oss, alltså, så det är där vi blir rädda på riktigt liksom, att, och dessutom håller de på att hinta hela tiden om att de hintar om att rebellerna nog kommer komma och försöka frita oss, och då kommer vi nog kunna dö i alltså, fritagningsförsöket, så att säga. Vi är oerhört rädda att de ska skjuta ihjäl oss helt enkelt, och skylla på att det var OLNF som skulle försöka frita oss eller liknande. Ja, som sagt, som Martin var inne på, de här dagarna var jävligt jobbiga. Liksom det tog aldrig slut. Dessutom var vi jävligt rädda för att jag skulle få någon form av blodförgiftning. Jag hade blött mycket och hade ett jättehål i armen helt enkelt. Och vi försökte få dem att inse liksom att vi måste till ett sjukhus här. Liksom. Vi kan inte vara kvar i öknen. Ja, men som sagt, det rullar på det ett tag. Vi hade ju den som skötte trådarna, som fick prata i en satellittelefon ibland. Det var presidenten i Somaliregionen som ju ringde ibland på kvällarna och sa, vi är inte nöjda med insatser i dagens filminspelningar. Och vi liksom bara, men vad är det ni vill att vi ska säga liksom? Vad vill ni? Så liksom ställde han ett antal krav, att ni måste erkänna att liksom, ni är terrorister, ni måste sluta ljuga, ni måste... Det ena och det andra. Och han säger också att vi har gripit tre personer som vi har torterat, och de har berättat allting. Så ni kan lika gärna börja berätta ni också nu. Och jag säger liksom, men kan jag inte få använda den? Jag har ju satellittelefon, kan jag inte få ringa min ambassad? Det finns liksom regler för sånt här. Det finns en internationell rätt, och det finns en massa lagar och avtal, till och med etiopisk konstitution, som gör att liksom, den här cirkusen ni håller på med är helt olaglig. Och han säger liksom att nej, satellittelefonen får du bara använda för militära ändamål. Men det är liksom, det är en sån surrealistisk situation hela de här dagarna, och vi försöker hela tiden, vi pratar, ja, Johan, fan, vi måste levla liksom, vi måste ta oss till en ambassad, vi måste på något sätt få kontakt med omvärlden. Men alltså, vi känner också att så länge vi inte har meddelat Sverige, så att säga, att vi finns här, så är vi i fara liksom. Alltså, den sekunden vi får ringa till ambassaden och säga vi är här och lever, alltså, det är då vi är safe liksom. Så vet, ja. Ja, det är den sekunden vi väntar på hela tiden, att få tag på ambassaden och meddela var vi befinner oss, att vi behöver hjälp. Okej, ja, som sagt, jag har väldigt många som vill fråga. Det är först nu, vänta lite. Gärna dela med sig av det också till alla journalister som är här idag. Jag vill också påpeka
Ja, tack. Alltså jag tror ändå att vi, även det man ser med oss och det man gör med oss på filmer och det vi utsätts för, så någonstans hade vi ändå en gräddfil alltså, i det hela. Så att, jag hoppas, alltså, det är ju en uppgift att vi får ju inte låta alltså, länder komma undan med att döma journalister som terrorister. Alltså för det här får, det som har hänt nu, det får aldrig hända igen. Det är uppgiften alltså. Niklas, nästan, men vänta, den är jag först. För du har räckt upp handen i en halvtimme nu. Ja, jag har räckt upp handen länge. Vilka svenska redaktioner hade visat intresse för ert reportage? Jag hade suttit i möte med Svenska Dagbladet och med Mattias på Filter. Det är de två i Sverige som vi har snackat med innan. Okay. Då är det Niklas där och sen är det du. Mm. Ja, det har sagts att ni har utsatts för skenavrättningar. Och jag skulle vilja veta, vad kan ni berätta om det? Och vad har ni utsatts för inne i fängelset? Vad har ni sett av tortyr och av behandling av både er och av andra fångar? Om vi börjar med ökengrejen, så är det att efter ett antal dagar och de inte nöjda, presidenten inte nöjd med våra insatser, så beslutar han sig för att skicka en ny förhörsledare och ett nytt filmteam. Och han skickar en man som presenterar sig som Abdi Hassan, som är den röst man hör på många av de här filmerna som SVT har visat. Han är väldigt... Alltså, hans psykologi är väldigt speciell. Han är i sig själv både bad cop och good cop. Han ger oss te för att nästa sekund hota oss. För att han liksom försöker spela ett väldigt spel med oss, märker vi direkt när vi träffar på honom. Han är, liksom, han är en bättre förhörsledare helt enkelt som de har skickat ner. Vi körs i en bil den 3 juli på vägen från... Nej, på vägen mot Chilabo, vi är några kilometer utanför Chilabo. Då plötsligt så beordrar han att bilen stannar. Han tar tag i min skadade arm, rycker ur mig ur lastbilen så jag liksom faller ner i ökensanden och skriker till mig att nu, I'm no more Mr. Nice Guy. Nu ska vi få er att berätta. Så tvingar han upp mig och jag får gå framför ett antal beväpnade soldater som jag hör mantlar sina vapen och osäkrar. Jag går med dem i ryggen och liksom tittar bara öken framför mig. Och han säger, du kommer dö här, vi kommer skjuta dig här idag. Om du inte berättar sanningen. Och det man har ju sett sånt här på film. Alltså man har ju sett bilder av människor som bara går stilla och lugnt och sen blir skjutna. Och man har alltid funderat över sig, varför gör de inget? Men jag förstår precis varför man inte gör något. För det är ett sånt otänkbart scenario. Så vi fortsätter gå ut i öknen. Vi går kanske 50-60 meter. Sen så ber han mig vända mig om. Jag vänder mig om. En soldat lyfter sitt gevär, riktar emot mig. Vinklar sedan åt sidan. Skjuter i en buske. Sen kommer filmkameran upp. Och ett nytt förhör inleds. Samma sak har då skett med Johan. Han har ryckts också ut ur bilen. Längre bort. Och Johan, berätta. Ja, alltså, vi går ju två olika håll kan man säga. Jag hör skottet och jag tror att de har skjutit Martin helt enkelt. Och sen så börjar de filma mig då. Så börjar mina föräldrar också. Alltså, jag har inte blivit utsatt på samma sätt som Martin så sätt. Däremot jag trodde jag att de sköt Martin. Det är väl, men just det här med att vi hela tiden åker i en bil sen out. Går i öknen. Folk bakom som mantlar. Alltså, jag blir hotad till livet flera gånger. Man. Jag kommer skjuta dig själv, sa inte mig flera gånger. Jag menar... Ja, alltså ja, det var en smule obehagligt kan jag säga. Jag har en kompletterande fråga där också. Ni säger att ni nu ska ägna era liv åt att berätta om vad ni har varit med om. Hur ska ni göra det? Vad har ni kommit fram till? Ska ni skriva en bok eller hur kommer det att gå till det här arbetet som ni ska ägna er åt? Använda alla möjliga kanaler och medium och oss själva som personer och resa runt och berätta och skriva och tala och... Men alltså, självklart ska vi skriva en bok. Vi kommer snacka med Mattias på Filter. Det är han som är köparen till själva reportaget. Så vi ska väl diskutera med han helt enkelt hur vi ska gå tillväga för att berätta det på ett bra sätt. Där.
först jag hörde. Alltså den etiopiska terroristlagstiftningen är ju instiftad för att sätta journalister och oppositionella politiker i fängelse. Den lagen är framtagen med det enda syftet. Och jag menar det, i spåren av den arabiska våren så såg man vad som höll på att hända och ville föregå det. Och den arabiska våren har i Addis Abeba blivit en arabisk höst. Så att den lagstiftningen är ju stridig mot internationell rätt. Den lagstiftningen liksom kränker yttrande- och pressfriheten. Men när vi såg lite av den här dokumentären som gick igår och såg att SVT var i London och intervjuade ONLF. Det är ju ett brott som ger alltså mellan 10 och 20 års fängelse i Etiopien. Det är ju den typen av lag som Etiopien har stiftat. Jag menar, frågan var om vi ser på deras rättssystem. Men det är ju inget, det är ett jävla skämt. Alltså de har ju en domstol där domarna skrivs av politiker innan själva rättegången alltså har börjat. Liksom. Alltså det går inte... Ja, alltså det, ja, det är väl... Så ser vi väl på den processen. Det var en andra också. Ja, ja, självklart. Självklart. Vi berättar för ambassadören omedelbart när vi träffar honom. När han kommer in i det här rummet som man ser, har sett filmat, så är det första säger till honom. Och han lugnar oss och säger att nu det finns ingen risk för någonting. Och det känner vi också, att så fort vi har träffat ambassadören där så sover vi gott den natten. Men alltså, för att svara på frågan egentligen, alltså, vi har ju hållit käft om det här i samråd egentligen med anhöriga, ambassad och advokater, just för att vi ansåg att det var för stor risk helt enkelt på vår egen säkerhet i fängelset, om så att säga, att de etiopiska regeringen blir snea på oss för mycket helt enkelt. Så vi har valt att hålla tyst om det just för vår egen säkerhets skull och för att kunna, som sagt, genomgå en smidigare pardonprocess. Jo, men som jag sa, vi satt fast i skiten och vi trodde att vi skulle få det ännu sämre om vi gick ut med det här. Så att i en rättegång påstå att säkerhetstjänsten gör såna här grejer. Hade vi gjort det så hade vi nog dömts också för det tredje åtalet. Och inte, vi hade inte suttit här idag. Och sen kan vi också påstå liksom, eller säga att den här så kallade, eller filmmaterialet som finns hade inte vi tillgång till i rättegången heller. I sådana fall hade det varit våra ord mot deras ord så att säga. Och då, alltså, vi hade inga bevis helt enkelt. Fråga där. Thank you. How many seconds are My first question is, which prison authority you remember was from Kaniti? That name will give me a meaning, so I would appreciate if you remember any name. My second question is, have you heard or seen any of your mates torture? My third question is, today marks the first year of is a Pen Award winner. And I would like to hear you that you will keep him and other journalists and political prisoners in your thoughts and in your words. I hope you will give a witness to the world what's going on in Ethiopia. You have went through the worst region in the country in terms of repression, or guided to the worst place in Addis Ababa, Kaniti prison. I hope you will witness what you have said. Thank you. I mean, we. Så han på engelska. Vi har sett jättemycket. Alltså, vi har ju sett helt unika saker. Men med hänsyn till de personerna som vi har sett utsatta för saker, så kan jag inte här nämna namn eller händelser, men det kommer komma när det är ett sånt läge att det kan publiceras utan att någon tar skada av det. Kan man säga om Kaliti. Vad var den sista frågan?
Ja, vi har sett saker, men jag vill inte här nämna namn eller beskrivningar, för att det är människor som alltså fortfarande befinner sig i fara. Ja, vi har namn. Men inte nu. Men jag kan inte ta det nu alltså, av olika skäl. Ja, som jag sa förut så tror jag att både jag och Martin har blivit bättre journalister av det här, så att säga. Nej, vi kommer väl jobba på som vanligt. Alltså, både jag och Martin brinner för det här jobbet, alltså, vi lever för det här jobbet. Så vi kommer väl så fort som efter vi har sovit ett tag liksom, ut och köra på igen. Liksom. Och vad betraktar filter så vet vi inte, vi måste snacka med Mattias, vi har inte haft tid med det. Alltså man säger så här, alltså jag och Martin har fått en del stryk med de som har tagit mest stryk i våra anhöriga. Liksom. Alltså, och självklart har vi haft förbannat dåligt samvete för det vi utsätter dem för. Det är väl de som har tagit mest stryk. Så att säga. Det är ju vi som har satt oss själva i den här situationen liksom, och har haft lättare att hantera just att vi är på plats. Våra anhöriga har hela tiden suttit hemma och varit satans oroliga liksom, och mått skit nu i ett år. Så att säga att vad värt det är det... Ja, eller jag vet inte. Det är en svår fråga att svara på just nu, tror jag. Alltså, det beror på vad vi kan göra av det. Alltså, vi bär ju på unika erfarenheter och unika berättelser. Och de måste vi ju göra något av. Vi måste ju alltså, jobba för de journalister som sitter inne i Etiopien. Jobba för pressfriheten internationellt för att den lyfts på agendan. Där tror jag vi kan göra mycket nytta som gör att allt vi har liksom, gått igenom, all den skiten förvandlas till någonting positivt. Maria Abrahamsson från Moderaterna twittrade nyligen häromdagen om att nu är de två marxisterna på väg tillbaka som hatar Reinfeldt. Är det så att ni uppfattar det som att regeringen sätter en politisk prislapp på pressfriheten? Sen det har ju också att göra med att Sverige fortfarande utvisar och avslår asyl för asylsökande från Etiopien, däribland journalister och andra. Och skulle det vara så att ni åkte dit för att avslöja. Vad ville ni avslöja? Vill ni avslöja regeringen eller Carl Bildt i synnerhet? Var det Lundin eller var det Etiopien? Och nu efterhand, vem har blivit mest avslöjad av de här tre? Alltså det är lite rörigt. Alltså, våra reportageidé så att säga, var ju att på plats försöka reda ut hur ett utländskt oljebolag påverkar konflikten. Så att säga. Alltså, vårt syfte var inte att åka dit och sätta dit någon regering eller Carl Bildt personligen. Jag menar, han satt i styrelsen 2006 i samma år som, eller han avgick samma år som Etiopien skrev kontrakt så att säga. Liksom. Sen så visste han säkert om det innan. Jag menar, syftet har aldrig varit att åka och sätta dit någon. Alltså, vi sysslar inte med någon form av, eller den typen av journalistik. Vi vill åka dit helt enkelt och se med våra egna ögon vad som händer och hur påverkas regionen av utländska bolag på plats. Ja, det är väl jätteskönt att vi lever i ett land där hon kan skriva vad hon vill. En fråga till. Nej, förlåt, inte mer nu. Vi kan ta det sen. En fråga till. Någon där uppe? Där. Thank you so much. My name is Theodros Arega and I'm from Ethiopia and I'm a blogger. And I would like to ask you two questions. The first one is, would you go back to Ogaden sometime sooner? And my second question is, you said you made the biggest mistake of your life on national TV. Did you really mean it? Thank you so much. I mean, at the time we did... that interview, it felt just like the days in the desert. I mean, without freedom of speech, you cannot make interviews. At that time, we were still prisoners, and it was a part of the process to end us up at this podium here and out in freedom. No, I did not mean it. Tack så hemskt mycket. Därmed så är den här presskonferensen över. Johan och Martin kommer dra sig tillbaka för enskilda intervjuer.